22, og jeg skal bare gjøre så her, så at vi skulle forenkle uttrykken. Så gjør vi så her også, så at ni ser det. 5 ser en minus i parentes, det finns i parentes där. Oftast många elever som har problem med dessa, alltså parentes före, de vill multiplicera indirekt. Det skulle jag inte göra. Den som jag kan tipsa till er är att ni multiplicerar in den här, bara den här, de två. Och sen låter det bli, låter ni bara, vad heter den? Parentes är negativen än så länge. Okay, nu ska jag göra mindre nu, därför att jag måste få plats lite där. Okay. Så, ska börja med A. A här. Jag har 5, säger jag. Och vi skulle låta bli först negativen. Så jag måste skriva en stor parentes. Så skriver jag produkten på dessa. Alltså den multiplicerar med den. Och sen den multiplicerar med den. Som vi har gjort hittills, så har vi x upphöjt till 2 plus x. Och sen den multiplicerar med den. Och den. Så får vi 2x plus 2. Och sen ändrar jag. Den här blir 3x. Positiv 3x är det. Så här är 5 minus. Och jag skriver lika med där nu då. X upphöjt till 2 plus 3x plus 2. Sen om man har negativ före så ändrar alla tecken på den här. Så ser det ut så här. 5 minus x upphöjt till 2 minus 3x minus 2. Ändrar allting, inte bara det första. Den, varför det? Därför negativ multiplicerar med positiv är negativ. Negativ multiplicerar med positiv är negativ. Negativ multiplicerar med positiv är negativ. Och då är man klart med den. X upphöjt, negativ x upphöjt till 2 minus 3x. Och då 5 minus 2 är positiv 3. B. Då vi klarar oss. Jag kan använda någon annan penna då. Nästan lika. B. Och det är exakt samma där. Men x upphöjt till 2 före. Så skriver jag x upphöjt till 2. Minus. Och sen vi har negativ. Ano, vi har stort parentes där. Så har vi den. Multiplicerar med den. Så har vi x upphöjt till 2. Och sen den. Multiplicerar med negativ 3. Så har vi negativ 3x. Sen den multiplicerar med 2x. Så har vi positiv 2x. Alla förlåt. Den positiv 2 multiplicerar med x menade jag är 2x. Och sen vi har positiv 2 igen multiplicerar med negativ 3 är negativ 6. Okej. Okay. Och nästa förenkla. X upphöjt till 2 minus. Det är fortfarande. Så har vi x upphöjt till 2. Och det är negativ 3x plus 2x, det är negativ x. Den här är större, sen vi har negativ 6. Och då tar vi x upphöjt till 2. Negativ multiplicerar med positiv är negativ. Sen har vi negativ multiplicerar med negativ, det blir positiv. Negativ multiplicerar med negativ, det blir positiv. Och sen de tar varandra. Och då har man bara x plus 6 kvar. Då tar vi c. Då har vi den här då. Vi behöver inte multiplicera in. Det finns inte två parenteser, bara en. Så y. Så är det att negativ multiplicerar med positiv. Det är bara den som vi ska multiplicera in. Eller negativ 7. Så negativ och negativ är positiv. I. Sen vi har negativ 7 före.
Okej. Okay. Så har vi i plus i har vi 2i. Så negativ 7 minus 7 negativ 14. Eller minus 14 kan ni också naturligtvis använda. Där är jag en annan penna. För d. D. Jag tror jag klarar oss utan. Det är exakt samma där. Så har vi i upphöjt till 2 först. Sen vi har negativ. Multiplicerar med positiv. Så har vi negativ 2i. Upphöjt till 2. Sen vi har negativ. Multiplicerar med positiv i. Så har vi negativ i. Sen den här resistan då. Plus 2i. Har vi i minus negativ i. Negativ 2i. Så får vi negativ i upphöjt till 2. Sen har vi negativ i plus 2i. Så får vi positiv i. Så den här är större. Här är det större. Så det är därför negativ. Här är det större. Så har vi. Om man vill inte ha negativ före. Så kan man kanske skriva på det här sättet också. Några skriver på det här sättet. Men om ni har skrivit på det sättet. Det är inga problem alls.